Jag är Erik Wall Waltraholm, 18 år, höger forward vanligtvis. Det började i Sollentuna på hockeyskolan. Sen när jag var 12 ungefär, då bytte jag till SD. Spelade till förra julen, då Djurgården hörde av sig. Sen har jag gått jäkligt fort från J18 upp till A-laget. Så det är kul. Skulle beskriva mig som en power forward med... Jag är relativt stor, så jag är bra på att täcka pucken och har ett bra skott. Det var enormt mäktigt att kliva ut på Globen. Det har varit en dröm sedan man var liten och spela inför Djurgårdens fansen. Ja, så det var enormt mäktigt. Det kändes som i första perioden så hade vi övertag över dem, men vi kom inte riktigt in framför mål. Så målvakten hade enkla räddningar, men... Och andra så ryckte de upp sig lite och fick lite bättre spelövertag, men helheten tycker jag att vi är bättre än dem hela matchen. Så det är surt att förlora. Det var att tänka på att få ner pucken djupt och tacklas för att komma in i matchen så fort som möjligt. Sen rullar det bara på, tycker jag. Närmsta tiden ska jag tillhöra A-laget till Davidsson-bröderna. Eller Davidsson och Fjällberg kommer tillbaka från JVN. Sen ska jag nog spela J20 och sen går mitt juniorkontrakt ut och därefter får vi se vad som händer. Men förhoppningsvis stannar jag i Djurgården.